Så låt oss slå upp till första Korintierbrevet kapitel 7. Så ska vi fortsätta med vers 10 och 11 denna söndag. Bara två verser. Så ska vi se på vad det handlar om. Så första Korintierbrevet kapitel 7 vers 10 och 11. Jag läser återigen ur Svenska folkbibeln år 2015. Som lyder så här: det gifta ger jag en befallning som inte är min utan Herrens. En hustru får inte skilja sig från sin man. Skiljer hon sig ska hon förbli ogift eller försonas med sin man. Och en man får inte överge sin hustru. Så nu i kapitel 7 så har vi talat väldigt mycket om äktenskap, om sexuell samlevnad. Det var de här inledande verserna handlade om. Först hur Paulus vände sig till Korintierna om någonting som de har skrivit till honom om. Han ger ett svar på en direkt fråga eller ett direkt påstående. Och det här påstående som vi då såg i vers 1 var att det är bra att inte röra en kvinna. Men Paulus vänder sig mot det här påståendet och visar att det verkligen är bra att röra en kvinna, att ha sin hustru eller att ha sin man. Att deras åsikt eller deras uppfattning om att det är mera heligt, mera andligt att leva avhållsamt inte stämmer överens med vad skriften säger. Den senaste gång då tog vi vers 8 och 9. Där såg vi att det handlade om Paulus ord till det ogifta och till änkorna. Om det här ordet ogifta så kunde vi konstatera att det med största sannolikhet är en syftning på änklingar. Alltså på män som har förlorat sina fruar i dödsfall. Och det fanns flera orsaker till att tolka det så. Men en av de här orsakerna var att Paulus genom det här sjunde kapitlet vände sig till både mannen och kvinnan. I olika lägen, till det gifta vände han sig till både mannen och kvinnan i de inledande verserna. Vi kommer att se idag, vers 10 och 11, då han vände sig till det som har skilt sig eller som överväger att skilja sig. Att han vände sig till både kvinnan och mannen. Och nästa gång då vi fortsätter med det som är gifta med en hedning, vers 12-16, hur han vände sig till både mannen och kvinnan. Så det mest naturliga är att läsa detta som att Paulus i vers 8 och 9 också vände sig till dels män och kvinnor som är i samma ställning, det vill säga änkor och änklingar. En annan orsak var också den att just ordet för änkling, det finns inget specifikt grekiskt ord för änkling i koinegrekiskan, det finns idag i modern grekiska, men på den här tiden och bland antikens språk så var det ovanligt med ett skilt ord för änklingar. Att det fanns en fras för det. För att det vanliga var förstås att om en kvinna dog, om mannen blev änkling, så blev han helt enkelt ogift. Det var inte en stor sak för honom på samma sätt som det var en stor sak för kvinnan att förlora sin man, att förlora sin säkerhet, att förlora den som drog in inkomster som kunde understöda familjen. Det var en betydligt större sak för en kvinna att förlora sin man. Och därför fanns det också ett ord just för dessa änkor. Vi ser hur Bibeln ofta talar om änkorna. Tänk på änkorna. Tänk på det faderlösa, de som har det svårt. Det var inte samma sak med änklingar, med män som förlorade sina hustrur. De hade möjlighet att gifta om sig, men de kunde också förbli ogifta. Så det var det mest vanliga att man bara kallade dem för ogifta. Så det fanns flera orsaker också, men det här var några av de orsaker som ledde just den är mig och flera andra också till att tolka det som att Paulus talar till änkor och änklingar. Vers 8 och 9. Och vad är det han hade för uppmaning? Jo, att det är bra. Det är bra att det förblir
som han, som Paulus, alltså ogifta. Och då kan vi se att det är verkligen en god sak att förbli singel, att förbli ogift, att kunna leva fullständigt för Gud. Att varje dag kunna tjäna honom med all sin uppmärksamhet, med hela sin, med all sin tid. Så som vi såg i Lukas 2, där det talas om profetissan Hanna, hur hon hade levt med sin man i 7 år, men efter det hade hon blivit änka och kunde tjäna Gud varje dag, varje natt med fastor och böner. Så det är verkligen en god sak, en bra sak att kunna leva som ogift. Men för att inte göra det till en lag, någonting som ni absolut måste göra om ni blir enkel enkling, ni får inte gifta om er, så då medger Paulus sen i vers 9 att ifall ni inte lever avhållsamt bör ni gifta er. Och det har inte någonting med att göra med förmåga att göra, så att Paulus skulle säga att ifall ni inte kan så ska ni gifta er, utan det handlar om vad som är rätt att göra. Paulus gör ett, alltså ett konstaterande. Han säger att ifall ni lever sexuell omoral, ifall ni inte lever avhållsamt, då bör ni gifta er. För det är aldrig rätt att leva i synd. Så den som gifter sig syndar inte. Den som förblir ogift syndar inte heller. Båda två är bra, men att leva i sexuell omoral är alltid fel. Så även om det är bra att leva som ogift, så kan du, eller lever du inte avhållsamt, så bör du gifta dig på nytt. Alla änkor och änklingar är fria att gifta om sig om de så vill. Det får, och det är bra att förbli ogift, men det är också bra att gifta om sig. Ja, det är till och med någonting man bör göra, för man inte lever avhållsamt. Så det var då Paulus uppmaning till de kristna änkorna och änklingarna i Korint. Och förstås också till oss idag. Eftersom alla vi som är gifta med stor sannolikhet kommer att bli änka eller änkling. Antingen vi eller vår partner. Förr eller senare. Så även om det kanske inte är tillämpbart just idag och just i denna stund, så kommer det en tid då det är tillämpbart för oss eller för vår kära. Eller om vi någon gång, om vi inte är gifta, om vi vill bli det, så är det här också någonting som kommer att ske i framtiden. Någonting att vara medveten om. Men idag ska vi då fortsätta till nästa stycke som vi redan läste, vers 10 och 11, som handlar om skilsmässa. Alltså om gifta par som vill skilja sig eller redan har skilt sig. Och vi kan konstatera att detta land har en väldigt obiblisk syn på äktenskap och en väldigt omoralisk, syndig syn på skilsmässa. Visste redan om det, men för att bekräfta det så tog jag upp Statistikbyråns hemsida för att se hur stor andel av alla äktenskap som slutar i skilsmässa. Och det var ännu värre än jag hade tänkt mig. För jag tog ett slumpmässigt år, jag kom till 2014, och då stod det så här. Då ingicks 26 551 äktenskap i detta land. Och totalt registrerades 13 915 skilsmässor. Alltså ungefär 52%. Mer än hälften av alla äktenskap slutar i skilsmässor. 2014 var inte ett toppår för skilsmässor. Det var bara ett år i raden av andra år som hade ett förhållande på ungefär 50%. 50% av alla äktenskap i detta land slutar i skilsmässa. Det är ett tecken på att detta land har övergett sin Gud. Har övergett den Herre som har skapat dem. Som i skapelsen gjorde
äktenskapet till att vara mellan en man och en kvinna och inga andra konstellationer, och att det skulle vara permanent livet ut. Men detta land har övergett det. 50% av alla äktenskap slutar i skilsmässa. Även antikens Korint var en metropol, ett ställe för mycket sexuell omoral. Det fanns många olika tempel med sina tempelprostituerade. Säkert mycket äktenskapsbrott, säkert många skilsmässor. Även om vi inte har någon form av statistik på det som vi har till exempel för vårt land i den här tiden. Men även korintierna var omringade av en kultur, ett samhälle som såg lågt på äktenskapet. Jag har syndit på det. Paulus uppmaning till dem i dessa verser är alltså högst relevanta både för dem och för oss denna dag. Så låt oss titta närmare nu på vad Bibeln har att säga om skilsmässa. Börjar ni i vers 10. Vers 10. Det gifta ger jag en befallning som inte är min utan Herrens. En hustru får inte skilja sig från sin man. Så Paulus vänder nu sig då till det gifta. Han skriver här i vers 10. Det gifta kristna paren i Korint. Till skillnad då från det gifta paren där bara en part är troende, som vi kommer att se på nästa gång, vers 12-16. Och till skillnad från det vi såg förra gången om änkorna och änklingarna, där Paulus gav ett undantag till den här principen, det är bra att förbli som man är, det är bra om ni förblir ogifta, men han gav ett undantag: om ni inte lever avhållsamt, så gift er. Men till skillnad från det så ser vi inget undantag här. Vi ser inte att Paulus är som så här att det, ni ska aldrig skilja er, men om ni gör si eller så är det okej. Men det är inget undantag. Det här är en direkt befallning. Man ska inte skilja sig. Paulus säger att det inte är min utan Herren. Så vad menar han med det? Finns vissa som tycker att det här är problematiskt. Varför sätter Paulus till det här? Visar det att Jesu ord är viktigare än Paulus ord? Är det vi ska tolka det som? Nej. Det behöver inte övertolkas. Behöver inte överförstå det som att Paulus rangordnar olika uttalanden. Utan det han visar att detta kommer direkt från Jesus själv. Det är någonting som vi hittar i evangelierna om Jesu undervisning om äktenskapet, om skilsmässa. Det finns en chans att de här evangelierna redan var nedskrivna, att korintierna hade läst dem eller hört dem på ett sätt eller annat, att de hade hört Jesu undervisning om äktenskapet och skilsmässan, att Paulus därför nu refererar till någonting som de har tidigare hört. Detta är inte mina ord, detta är inte någonting ni hör första gången från mig, utan jag har hört det från vår Herre Jesus själv. Så det behöver inte vara någonting mer krångligt än det. Att Paulus skulle säga att hans ord är mindre viktiga. Men givetvis är också Paulus ord någonting som kommer från Gud. Någonting som har skett genom den helige andes inspiration. Någonting som är lika uppbyggligt, lika evigt, lika mycket från Gud som Jesu ord. Så vad är då Jesu undervisning och vad hans direkta befallning om äktenskapet och i synnerhet skilsmässor? Så låt oss se på det. Det finns på flera ställen. Vi kan gå till Matteus 19. Matteus kapitel 19, vers 3-9, där Jesus talar då till fariseer som kommer fram till honom, som kommer att fråga honom om det är rätt att skilja sig, om det finns någon orsak till att få göra det. Så låt oss läsa Matteus 19,
vers 3-9. Där det står så här: några fariseer kom fram till honom för att pröva honom och sade: får man skilja sig från sin hustru av vilken orsak som helst? Han svarade: har ni inte läst att skaparen från början gjorde dem till man och kvinna och sade: därför ska en man lämna sin far och mor och hålla sig till sin hustru, och de två ska bli ett kött. Så är det inte längre två, utan ett kött. Vad Gud har fogat samman får alltså människan inte skilja åt. De frågade honom: varför har då Mose befallt att mannen ska ge henne ett skilsmässobrev och skicka bort henne? Han svarade: det var för att era hjärtan är så hårda som Mose tillät er att skiljas från era hustrur. Men från början var det inte så. Jag säger er, den som skiljer sig från sin hustru av annat skäl än sexuell synd och gifter sig med en annan, han begår äktenskapsbrott. På den här tiden i Israel fanns det, var det här en av de många heta frågor som debatterades då. Är det rätt, eller vilken orsak får man skilja sig från sin hustru? Och det handlade förstås om mannen, av vilken orsak får mannen skilja sig från sin hustru? Det var aldrig om kvinnan fick, utan alltid om mannen. Men det här var då en av de heta frågorna. Det fanns två olika skolor, två olika huvudsakliga grupperingar. Dels det som höll till en rabbi som hette Shammai, som menade att skilsmässa är godtagbart enbart vid sexuell omoral, vid äktenskapsbrott. Och så fanns det en annan gruppering som höll till en rabbi som heter Hillel, som var betydligt mer tillåtande, eller kanske extrem som vi skulle säga det. Och det menade då att skilsmässa är godtagbart för något så litet som en misslyckad maträtt. Eller ett födelsemärke. Eller bara helt enkelt det att man tröttnade på sin fru och ville ha en annan. Alltså egentligen av vilken orsak som helst. Det kan vi ana också här med det orden där de säger: får man skilja sig från sin hustru av vilken orsak som helst? De ville ha ett tillåtande system. Ja, det är inte svårt att se att Hillels skola var den populära, att de här fariseerna här höll till den och tyckte att ja, det här ger oss stora rättigheter. Vi får bestämma när vi vill skilja oss. Jesus svar på deras fråga är väldigt tydlig, och det är en svidande tillrättavisning av deras egen rättfärdighet och deras attityd. Han svarar: har ni inte läst? Ni som är fariseer, ni som är laglärda, ni som vet Mose lag, har ni inte läst? Ni om någon, ni som kan läsa, för alla kunde ju inte läsa. Men ni, har ni verkligen inte läst? Och sen fortsätter han med stöd av skapelseberättelsen, och visar att Guds plan från början var att äktenskapet var mellan en man och en kvinna, att de skulle leva tillsammans som ett kött, och att ingen människa ska skilja dem åt. Och det här svaret tyckte givetvis inte här fariseerna och vilka andra judar som det än må ha handlat om. Så de protesterar och de säger: varför har då Mose befallt mannen att ge henne ett skilsmässobrev och skicka bort henne? Haha, nu har vi det, tänkte de. Vi har läst Mose lag, vi vet att där står att mannen får ge sin hustru ett skilsmässobrev. Och så är han fri. Så nu, Jesus, nu har vi dig. Haha, se här, vi kan Mose lag. Och det är sant, det står verkligen i Mose lag i femte Mosebok, kapitel 24. Hur man bör gå till väga vid skilsmässa. Vad mannen bör göra, vad kvinnan bör göra. Så det är helt sant, det står i Mose lag. Det är inte ett påhitt av människor.
Men Jesus visar dem än en gång varför de har fel, varför deras uppfattning, varför deras förståelse är felaktig. Han svarar: det var för att era hjärtan är så hårda som Mose tillät er att skiljas från den här hustrun. Det var för att de var så hårda. Dessa egenrättfärdiga fariseers hjärta var hårda. Det här är förstås ett bevis på människans synd, på hennes totala fördärv. Även ni fariseer som känner lagen, som följer den så långt ni har förmåga, även ni har hårda hjärtan. Det är människans synd som är orsaken till skilsmässa. Det är inte Guds ursprungliga plan som är orsaken till den, utan människans synd. Och det är tydligt att det är så, ser vi av Jesu följande ord. Men från början var det inte så. Från början fanns det inte skilsmässa. Det vill säga i skapelsen. Då Gud skapade Adam och Eva och fogade dem samman till ett kött, då fanns det ingen skilsmässa. Äktenskapet var permanent. Det fanns överhuvudtaget inte någon annan kvinna för Adam att ta sig, så helt logiskt sett så måste det vara så. Men det var inte bara därför, utan det var för att Gud skapade det så. En man och en kvinna tillsammans, permanent, livet ut. Men på grund av människors hårda hjärta, på grund av deras synd, tilläts skilsmässa. Det tilläts för att skydda den redan oskyldiga parten, eller den oskyldiga parten i ett äktenskap som är förstört genom äktenskapsbrott. För att skydda den från att drabbas av ännu mera skada. Så tilläts det. Ungefär som om vi tar en bild av att amputera en kroppsdel. Man kan tvingas till att göra det. Man förstör det naturliga. Om man tvingas amputera sin hand, så har man förlorat det naturliga, det som hör till kroppen. Men det kan vara det nödvändiga för att skydda resten av den oskadade kroppen. För att skydda den från ännu större skada. Så Jesus avslutar sen sitt svar här med att ge den enda orsaken till skilsmässa, det som jag redan har nämnt. Det är nämligen sexuell synd. Det enda undantaget för skilsmässa. Sexuell synd. Skiljer man sig av någon annan orsak och gifter om sig, så begår man äktenskapsbrott. Det är varken svårt att förstå eller varken svårt att tillämpa. Skilsmässa är alltid fel. Det finns bara ett undantag: sexuell synd. Alla andra orsaker är ogiltiga. Så med andra ord, det som Jesus gör här är att han omtolkar, eller ska vi säga att han med gudomlig vishet uppenbarar den rätta tolkningen av det sjunde budordet, som alltså är: du ska inte begå äktenskapsbrott. Och Jesu tolkning är: skilj dig inte. Och det är det som Paulus syftar på. Så vi kan gå tillbaka till första Korintierbrevet, när han säger att det är en Herrens befallning, att det är vad Jesus själv har befallt. Så han börjar med att vända sig till kvinnan i äktenskapet. En hustru får inte skilja sig från sin man. Här, det finns en viss risk med det här ordet skilja sig, att man blir för teknisk och tänker att det handlar bara om officiella skilsmässor. Någonting som skrivs ner på papper
någonting som blir officiella dokument som skickas in till en domstol. Och det är sant att även i den grekisk-romerska världen kunde man skilja sig på ett officiellt sätt. Man skrev ner det på ett dokument. Man stipulerar rättigheter och skyldigheter. Det finns exempel på det bevarade till vår dag på sådana äktenskap som upplöstes genom ett officiellt dokument. Men skilsmässa kunde också ske helt enkelt genom att man lämnar sin partner. Att man övergav henne, för det var oftast män. Men också förstås andra vägen var möjlig. Man övergav sin man. Så oberoende om det är skilsmässa på ett officiellt sätt med dokument via en domstol, alla möjliga officiella handlingar, eller om det helt enkelt är att man överger sin partner, sin äkta hälft, så är det skilsmässan i sig själv som är huvudpoängen här. Att skilja sig från sin hustru eller från sin man på något sätt. Så man ska inte skilja sig, vare sig med officiella dokument eller bara genom att lämna sin partner. Men om vi går tillbaka till det faktum att Paulus först vände sig till kvinnan här, visar att antagligen var det så i Korinth att det som starkast förespråkade den här åsikten eller den här frasen som vi såg i vers 1, att det är bra för en man att inte röra en kvinna, var just kvinnor. Det var kvinnor som tänkte att, eller främst kvinnor, vi kan inte vara säkra på att det var bara dem, men det var främst de som tänkte att det är bra om ni inte rör en kvinna. Det är bra att leva avhållsamt. Och så uppmanade de varandra att leva i celibat, att kanske skilja sig till och med. Och det framstår som det mest sannolika här när man tar då i beaktande att det var tämligen ovanligt för kvinnor att lämna sina män, att skilja sig från sina män på den här tiden. Och som jag nämnde tidigare var det direkt förbjudet bland judar för en kvinna att skilja sig från sin man. Det var bara mannen som fick lämna sin kvinna, som gav henne skilsmässobrev. Och då vet jag att bland de troende i Korinth så fanns både hedningar och judar. Likväl så vände sig Paulus ändå till kvinnan först. Det visar att det antagligen fanns redan i det här skedet en gruppering av kvinnor som tog en framträdande ställning. Och det kommer se längre fram i det här brevet, och då Paulus kommer gå till angrepp mot det som man kallar oordning i gudstjänsten, oordning i församlingen, och att vissa kvinnor har tagit på sig en roll som inte är deras. Men det ska vi återkomma till då vi kommer dit. Vi ska fortsätta här. Vers 11. Skiljer hon sig ska hon förbli ogift eller försonas med sin man. Och en man får inte överge sin hustru. Mer ordagrant så inleds den här versen med ungefär följande översättning. Men om likväl hon skiljer sig. Alltså Paulus ger en i värsta fall beskrivning. Det är inte en någonting som han medger att okej, ni får skilja er. Då ska ni göra så här. Utan det är snarare så att här har vi ett worst case scenario. Att om hon likväl av någon anledning trots allt skiljer sig, om det nu sker. Så här om någonstans bör man då se det som vi just såg på det som kom före i vers 10. Vad Paulus uppmanade där. Skilj er inte. Det är det optimala. Det är det som bör eftersträvas. Det är det som man så långt som det är möjligt försöka uppnå. På samma sätt som om vi tar bilden för att amputera igen. Så långt som det är möjligt undvika att amputera en kroppsdel, men om av någon anledning det inte går
så är det bättre att förlora en kroppsdel men förbli vid liv. Det är inte optimalt, men det går att leva utan en kroppsdel. Så vad är det då Paulus säger till de här som ändå av någon anledning skiljer sig eller redan är frånskilda? Ska hon förbli ogift? Och det är samma princip som vi ser Paulus om och om igen ta upp här i det här kapitlet. Förbli som ni är. Förbli i den ställning du är nu. Är du gift, fortsätt att vara gift. Är du änka eller änkling, fortsätt att vara det. Men det är inte fel att gifta sig. Överväger du att skilja dig, gör det inte. Men om du av någon anledning är skild, så förbli då ogift. Och det här är förstås också en reflektion av det som Jesus lärde ut om äktenskap och skilsmässa som vi såg på nyligen. Har man trots allt skilt sig, så bör man inte gifta sig med en annan. För gör man det så begår man äktenskapsbrott. Den som skiljer sig från sin hustru av annat skäl än sexuell synd och gifter sig med en annan, han begår äktenskapsbrott. Så förstås igen, med undantaget, har det skett sexuell synd, har man skilt sig av den orsaken, så gäller det förstås inte. Men i alla andra fall, gifter man om sig, så begår man äktenskapsbrott. Det är tillåtet för den som är frånskild genom partners äktenskapsbrott att gifta om sig. Det är hon eller han är fri att gifta om sig med den han eller hon vill. Men det viktigaste, det primära bör vara att bli försonad med sin tidigare partner. Vilket också Paulus här tillägger. Eller försonas med sin man. Har man skilt sig så ska man förbli ogift eller försonas. Vill man gifta om sig så finns det egentligen bara en som man bör göra det med, och det är sin tidigare partner. Det bör alltid vara det primära för alla skilda par, för alla tidigare gifta par, att försonas med sin partner. Skilsmässa är detsamma som döden för en familj. Den enhet som hålls i familjen med en far och en mor och det barn som Gud har gett dem bryts sönder när det sker en skilsmässa. Men där det finns försoning, där finns det hopp om liv igen för en familj som har blivit splittrad genom skilsmässa. Jag tror inte att jag behöver argumentera för hur förödande det är för barn som tvingas genomgå det faktum att deras föräldrar skiljer sig. Hur skadligt det är för en ung människa att förlora den här säkerheten och den här relationen mellan sin far och sin mor. Den här innerliga ömsesidiga kärleken. När de är fullt tillgivna varandra. Att förlora den här modellen för hur man lever som far och som mor, som gift, make och maka i ett äktenskap. Man förlorar sina bästa förebilder, sina bästa roll, eller de bästa modeller för de roller som Gud har skapat dem till. Kommer inte på vad han heter nu, men det var en mörkhyad predikant som talade om varför är det en större del mörkhyade i USA som av de unga som hamnar i kriminella kretsar eller som begår olika typer av brott. Varför är det en större andel mörkhyade än ljusa eller någon annan etnicitet?
Och hans svar på det var att det har ingenting att göra med rasism och det har ingenting att göra med strukturella orättvisor i samhället, utan det har att göra med är att det inte har en far eller en mor att se upp till, att det inte har sina förebilder, att det inte har den säkerhet som det är för ett barn att ha en far och en mor som älskar varandra. Och därför växer det upp till att lära sig olydnad. Precis som de såg, och det är oftast så att det är fadern som lämnar modern. Jag sitter sin far. Lämna familjen, lämna allting, fly sitt ansvar. Den enda modellen de har är upproriskhet. Att tänka själviskt, tänka på sig själv. Fly sitt ansvar, fly sin familj. Okej, då ska jag leva så också. Tillbaka till texten. Det var en liten sidopoem. Det som Paulus undervisar om här är att man inte får använda sin ogifta ställning efter att man skilt sig för att gifta sig med vem som helst, med den man vill. Det är detsamma som äktenskapsbrott. Det är vår Herres egen undervisning. Det är hans befallning. Det är hans gudomliga tolkning av det sjunde budordet. Och för kristna är det förstås så att äktenskapet är permanent. Det är livslångt. Det varar tills ena partnern dör. Det ändrar inte fast man skulle skilja sig. Är du skild så är du fortfarande bunden till din förre make eller maka. Och gifter du dig om dig så har du begått äktenskapsbrott. Det finns inga alternativ. Den som menar att det här nu är en hård lära. Hur kan man hålla sig till det här? Hur kan man tro på det här? Som menar att det här kommer bara från Paulus. Det här är vad han sa. Det här är vad apostlarna lärde. Nej, det är från vår Herre Jesus själv. Det är hans undervisning. Det står skrivet i evangelierna. Det är nedtecknat för oss till denna dag. Så att vi ska veta vad Jesus, Gud själv, undervisade. Det är ett bud som tynger många av samveten. Och så bör det vara ända tills de vänder om från sin synd. Vänder om från sina äktenskapsbrott. Vänder tillbaks till den hustru, den man som de en gång gift sig med. Ännu sista delen. Och en man får inte överge sin hustru. Visar att det givetvis inte gäller enbart kvinnor. Det gäller förstås män också. I Matteus 19 som vi läste ur, så där talar Jesus om äktenskapsbrott med fokus främst på vad mannen gör. Eller egentligen bara på vad mannen gör. Och här har Paulus främst fokus på kvinnan, men det är självklart att det gäller båda könen. Det gäller både mannen och hustrun. Dessa uppmaningar eller dessa befallningar om skilsmässa. Det gäller båda två. Ordet överge som används här visar oss då igen att skilsmässa är inte enbart någonting som sker officiellt. Som sker genom ett dokument som vi gör i denna dag med våra skilsmässor, eller som världen gör, att man lämnar in en skilsmässoansökan till en domstol. Och det räcker med att ena parten gör det för att det ska gå igenom. Utan skilsmässa är inte bara detta, utan det är också någonting så enkelt som att man överger sin make eller maka, överger sin hustru, sänder bort henne för att ta en ny. Det är skilsmässa. Det får inte ske, säger Paulus. Mannen har inte makten att upplösa ett äktenskap.
enbart Gud har den makten. Enbart Gud. Det var vad Jesus själv sa i Matteus 19. Vad Gud har fogat samman får alltså människan inte skilja åt. Lever man nu då i ett samhälle där det är lätt att skilja sig som det antagligen var i antikens Korint och som det är för oss idag? Och om man gör det så står man i skarp konflikt. Men det Jesus lärde om skilsmässa, om att ingen människa har den rätten att skilja vad Gud har fogat samman. Men det var för att era hjärtan är så hårda som Mose tillät er att skiljas från era hustrur. Så även i denna dag. Det var inte bara judarna som hade hårda hjärtan, utan även idag har vi hårda hjärtan. Hårda som sten. Kan kristna verkligen ha hårda hjärtan? Ja, kristna kan ha hårda hjärtan. Om ni tror mig så lyssna på Karls predikan från förra veckan, så inser ni att även troende kan ha hårda hjärtan. Så förhärda nu inte era hjärtan inför Gud, för hans avsikt med äktenskapet. Som jag nämnde i inledningen, detta land har övergett vad Bibeln, vad Gud själv lär om äktenskap. De ser på det som någonting temporärt, och förvisso är det temporärt, men de ser på det så ogudaktigt, så omoraliskt, att det skiljer sig för minsta lilla orsak. Skilsmässa frodas. Det är någonting, äktenskap kan upplösas på samma enkla sätt som att man avbokar ett läkarbesök. Så enkelt har vi gjort det för oss. 50% av alla äktenskap slutar i skilsmässa. Bröder, broder och systrar. Skilsmässa är någonting Gud hatar. Han säger det i profeten Malakis bok. Jag hatar skilsmässa. Det är avskyvärt i hans ögon. Att inte förbli trogen mot sin ungdomshustru eller sin ungdomsman. Låt oss aldrig bli som den här världen med dess syn på äktenskapet. Det är någonting som man bara kan ingå så där bara och komma ur så där bara. Låt oss förbli trogna mot våra äkta män och äkta hustrur. Låt oss fortsätta vara gifta med dem. Det är inte Satans lögner om att då han viskar i ert öra, ni förtjänar bättre. Ni förtjänar någonting bättre. Nej, låt honom inte viska så i era öron. Och gör han det, så tillrättavisa honom. Älska Gud genom att stanna med din hustru eller stanna med din man. Om så världen tycker att det här är ett hårt ord och det här går inte att leva efter, låt dem ha den åsikten. Låt dem gå ända in i helvetet med den åsikten. Men låt oss återspegla Guds avsikt med äktenskapet. Att älska och stanna med vår hustru, med vår make eller vår man. Så låt oss nu inte gå hem härifrån var och en med den åsikten att ja, det var ju en intressant predikan. Låt oss göra någonting mer av det. Låt oss verkligen vara en motsats till det som världen håller på med. 50% av alla äktenskap slutar i skilsmässa. Låt det vara 0% hos oss. Låt oss få världen att förstå hur mycket vi älskar Gud genom att vi älskar vår man eller älskar vår hustru. Du är Guds vittne. Den här världen med sin omoraliska syn på äktenskap och skilsmässa. Lev då som hans vittne.
vittna om vad Gud har sagt och vad Gud har lärt. Låt oss leva på ett sätt som får påverkan på världen. Som får dem att bli påverkade av vårt sätt att se på äktenskapet och skilsmässan. Vi ska tala om det nästa gång, hur en troende make eller en troende maka har inverkan på sin otroende hustru eller man. Men redan nu, låt oss leva på ett sätt som lyfter upp äktenskapet till den höjd, till den höghet som Gud har skapat det till. En bild för hur Kristus älskar sin församling, att han utgav sig själv för det, att han dog för den. Och inte ansåg sig förtjäna något bättre. Det finns inte egentligen så mycket mer att säga om det här till oss troende, men om det finns någon som inte tror, som hör dessa ord, som tycker att det här är hårt, det är en hård befallning, vill inte tro det, vill inte böja knä för den Gud som har skapat er, som har skapat era äktenskap, och du vill inte tro evangelium, då finns det bara en väg för dig. Och den vägen är till helvetet. Den är både rak och den är kort och den är väldigt bred. Så du kommer aldrig att missa helvetet om du fortsätter på det sättet. Ditt öde är reserverat. För detsamma som det är för Satan, hans änglar. Gehennas eld för all evighet. Men det behöver inte vara så. Det behöver inte sluta så för dig. Du kan vända om från din syndiga väg. Du kan vända dig åter till Gud. Till din skapare. Till din Herre. Ropa till honom. Han ska visa dig nåd. Han ska frälsa dig från det rättvisa straff som du förtjänar. Han har makten att kasta din själ i Gehenna, men han har också makten att frälsa den. Så vänd åter till Gud. Vänd dig bort från din omoraliska syn av äktenskap och skilsmässa. Lev inte enligt den här världens principer. Skiljer inte. Lev ihop med din hustru eller din man. Det är gott. Det är rätt. Det är Guds vilja. Amen. Låt oss be. Kära himmelske far. Tackar dig för ditt ord. Som du ännu en gång har låtit komma till oss. Att du har undervisat oss. Genom din tjänare Paulus. För vi vet att vi har hårda hjärtan. Och att om inte vore för din nåd så vore vi på samma sätt som fariseerna och som den här världen. Hårda i våra hjärtan. Vi skulle se på äktenskap som någonting tillfälligt. Någonting man bara kan ingå så där. Och skilja sig så där. Fader, låt det aldrig ske bland oss. Må vi, var och en av oss som är gifta eller som längtar efter att bli gifta, vara trogna mot vår hustru eller mot vår man. Och ära den bild av äktenskapet som du från början avsåg. Åh Herre, låt oss vara trogna. Bevara oss från skilsmässa. Bevara oss från sådana splittringar. Och Fader, för dem som har hört detta ord, kanske för första gången någonsin. För dem som inte har böjt knä för dig. Åh Fader, vi ber att du skulle visa dem nåd. Ber att du, som du visade oss nåd och frälste oss från den dom vi förtjänade, att du på samma sätt skulle frälsa dem, rädda dem. Åh, för att de skulle kunna leva sådana äktenskap som ärar dig, som är din vilja för. Åh Herre, forma oss efter din bild. Forma oss efter vår Herre Jesus Kristus själv. Må vi bli trogna. I det läge där du har satt oss.
Fader, vi ber allt detta i vår Herres och Frälsares Jesu Kristi namn. Amen.